Ja, vi ska stycka en bakdel nöt, en kviga. Och jag ska först visa var musklerna sitter. Här har vi innanlåret. Har vi den här linjen ner här, mot bäckenbenet. Rullen sitter här, mellan innanlår och ytterlår. Den linjen. Så har vi ytterlåret som går här och ner mot fransyskan och så ner över rostbiffen. Sen har vi då fransyskan och den sitter mellan innanlåret och ytterlåret. Och så kålapp, pinnben, filé och biff. Vi börjar lossa kålappen genom att skära mellan talg- och trekantsmuskeln. Fortsätter sedan med bäckenbenet och följer med kniven efter biffstocken ner mot revbenen. De tre revbenen sågas bort. Och nu när vi ska ta bort oxfilén så måste vi tänka på att vi ska gå så högt upp som möjligt så att vi får med hela huvudet på oxfilén. Vi börjar lossa oxfilén med ett rakt snitt från bäckenbenet och ut mot fransyskan. Följer med kniven längs med korsbenet ner mot första leden. Skär sedan in i hinnan mellan fransyskan och filén och följer benet ner till första leden. Här skär vi bort biffstocken. Vi börjar med att putsa bort köttet på insidan av bäckenbenet. Fortsätter sedan med innanlåret genom att gå in i hinnan vid läggen. Vi följer hinnan mellan innanlåret, rullen, fransyskan och ner mot rörbenet. Den styckning vi nu gör kallas för anatomisk styckning och innebär att vi följer musklerna i dess naturliga hinnor. När vi kommer till bäckenbenet lossar vi benhinnan på korsbenet. Släpper senfästena mellan rörbenet och bäckenben. Vi skär runt bäckenbensklacken som går in mot ytterlåret. Benet kan i vissa fall brytas loss. Nu skär vi bort innanlåret från bäckenbenet. Det underlättar att ta bort innanlår från benet när köttet hänger. Då faller det av sin egen tyngd. Vi gör ett snitt med kniven på utsidan av svansbenet. Fortsätter sedan att lossa på insidan från svansbenet ner mot klacken vid rostbiffen. Vi börjar lossa trekantsmuskeln genom att gå in vid fransyskan och följer hinnan ner mot rostbiffen.
Vi lossar sedan rostbiffen i hinnan in mot ytterlårsspetsen, den så kallade rumpsteken. Förr i tiden skar man rakt av och fick då en styckningsdetalj som kallades njurstek. Idag skär vi ut rostbiffen som en egen styckningsdetalj. Vi lägger ett snitt genom taljen. Ta sedan tag i taljen och dra rullen fri från talj. Fortsätt skära ut rullen genom att gå i hinnan med läggmuskeln och följer hinnan mellan rulle och ytterlår. Vi börjar lossa ytterlåret genom att lägga ett tunt snitt genom taljen och gå sedan in vid läggmuskeln. Följer hinnan mellan ytterlår och fransyska. Även här ser vi fördelar med hängande styckning. Köttet faller av sin egen tyngd och vi kan enkelt lossa genom att följa med kniven i hinnan. När vi ska skära ut fransyskan underlättar det att börja ända uppe vid läggen och lossa köttet i benhinnan och dra ner mot armbågen, den så kallade knappen. Vi lossar senfästena vid rörbenet. Lägger ett snitt i hinnan längs med rörbenet för att kunna dra loss fransyskan i hinnan. Fransyskan skär slutligen bort genom att vi följer med kniven runt kulleden på rörbenet. För att lättare komma åt att skära bort läggköttet börjar vi med att göra ett snitt i helsenan. Vi flyttar kroken och skär sedan av senan så att köttet hänger lite lägre. Vi lägger ett snitt i benhinnan på båda sidor om läggköttet. Lossar sedan uppifrån och drar ner köttet. Slutligen skär vi med kniven runt leden för att lossa läggköttet. Vi börjar med att putsa bort tjock talg och senan. Snitta runt flanksteken. Putsning av flankstekens ovansida kan med fördel göras innan detaljen skärs ut. Flanksteken skärs ut och putsas fri från talg och grövre senor. Flanksteken är efter mörning mycket lämpligt till pannfärdiga produkter som fyllda snäckor och rullader. Det kan med fördel tärnas och användas till grytor. Kållappen sorteras sedan till köttfärskött, talg och senor genom att vi skär lager för lager.
För att få en 10% i färsråvara är det viktigt att tjock talg putsas bort. I industristyckning delas ofta kollappen upp i köttfärskött och nötträ. Den senare håller en fetthalt på 23%, vilket innebär att mer fett kan lämnas på köttet. Vi börjar med att skära bort köttet på revbenens insida. Frilägger sedan varje ben för sig och lossar köttet genom att först snitta i benhinnan och sedan dra loss köttet. Även här putsas köttet fritt från tjock talg. Vi börjar lossa filén genom att följa med kniven runt kotorna. Fortsätter sedan att lägga kniven plant mot ryggbenen. Det är viktigt att spetsen på kniven inte snittar i filén. Strängen på filén skärs bort i hinnan. Den tunna hinnan putsas enkelt bort genom att vi gör ett tunt snitt uppe vid filéhuvudet och sen drar loss hinnan. Vi putsar sedan filén fri från tjock talg och lösa hinnor. Vi börjar med att lossa biffen vid bottenbenet. Vänder sedan på stocken och skär längs med de tre revbenen. Vi fortsätter sedan frilägga biffen genom att skära mot varje ben för sig. Här måste vi vara observanta på vad knivspetsen är så vi inte skadar biffen. Avslutningsvis fäller vi ner biffen och lossar den genom att skära vid kotorna. Vi börjar putsa ryggbiffen med att skära bort strängarna på var sida i deras naturliga hinnor. Köttet putsas till köttfärskött och nötträ. Vi vänder sedan på ryggbiffen och skär bort en tredjedel av senan. Nu är det enkelt att dra loss kappan. Det är viktigt att vi börjar dra från entrecôte-sidan. Vid den nedre delen fastnar ofta talgen och man får hjälpa till med kniven. Ryggbiffen ska vara rak och parallell i kanterna för att vi ska få ut bästa tänkbara skivor.
Benen efterputsar vi rena från kött som används till köttfärskött eller nötrea. Innan vi skär bort kappan från innanlåret putsar vi bort talg och mörka ytor. Det är lättare att putsa kappan då den sitter kvar på innanlåret. Kappan skärs bort genom att vi följer den naturliga hinnan mot innanlåret. Innanlåret putsas sedan fritt från talg och grövre senor. I vissa fall ska innanlår vara helt fritt från hinnor, så kallat skinnat innanlår. Det gör man vanligen med hjälp av en maskin. Kappan används ofta till köttfärskött, men här putsar vi den lite mer för att förbereda den för användning till exempel grytbitar. För att lättare hitta hinnan mellan rostbiff och trekantsmuskel putsar vi bort tjock talg. Vi frilägger trekantsmuskeln i den naturliga hinnan. Trekanten används ofta till köttfärskött. Vi putsar den nu lite mera för att förbereda detaljen för användning till exempel grytbitar. Rostbiffens undersida putsas fri från tjock talg och benhinnan. Ovansidan ska putsas fri från talg som kan vara enkel att dra bort. Även mörka ytor ska putsas bort.
Rullen putsas fri från talg, senor och de flesta hinnorna. Rullen ska ibland vara helt fri från hinnor, så kallad skinnad rulle. Då använder vi ofta en maskin för skinning. Vi putsar nu hela ytterlåret med kniv. Det vanligaste är att man skinnar ytterlåret och enbart efterputsar med kniv. Vi börjar med att putsa bort tjock talg från insidan av ytterlåret. Fortsätter sedan med senor och hinnor. Det är viktigt att snittytorna blir jämna. Vi fortsätter putsa utsidan fri från talg och hinner genom ett tunt snitt med kniven. Knappen skärs bort. Fransyskan ska putsas fri från talg, lösa senor och hinnor. Vi försöker att få hinnorna så hela som möjligt för att minska vätskeförlusten. Fransyskan består av tre muskler som ibland styckas ut anatomiskt. Vi ska nu putsa läggköttet. Den yttre läggmuskeln används vanligen till köttfärskött eller nötträa. Tjock talg och grövre senor skärs bort. Vi skär sedan bort den yttre läggmuskeln från den inre. Den inre putsar vi fri från talg och grova senor. Den mittersta seniga delen skärs bort och sedan putsas läggmuskeln för att kunna användas till exempel grytbitar. Oftast går även den inre läggmuskeln till köttfärskött eller nötträa.